Ja, varsågod och ta plats. Ska vi börja? Det är trevligt att se att ni gillar varandra så mycket. Ni gillar kaffepausen är de bästa. Man kan prata länge, länge med många olika människor. Det är en viktig del av de här mötena också. Men nu tänkte vi köra igång med session nummer 5. Som handlar om direktivet om upphovsrätten och närstående rättigheter på den digitala inre marknaden, DSM-direktivet. Och som vi har hört flera gånger tidigare, bland annat tog ju statssekreteraren igår upp det, så har ju det här varit ett omdiskuterat, omdebatterat direktiv. Då kanske framförallt artikel 15 och 17, men det innehåller ju så mycket mer, det här direktivet. Och det är lite också, som vi har hört, ett lite annorlunda direktiv än InfoSoc. Det är inte den stora kodifieringen av upphovsrätten som InfoSoc var, utan det är mer specialinriktade insatser för att rätta till vissa typer av problem som lagstiftaren har identifierat. Vi kommer under den här sessionen, som ni säkert förstår, inte att gå igenom hela direktivet då, eller beröra alla delar, utan vi kommer att fokusera på genomförandet då, de nordiska länderna, och i enlighet med det övergripande temat diskutera just relationen mellan nationell rätt och EU-rätt. Vad finns det för handlingsutrymme till exempel då inom ramen för de olika delarna av det här direktivet. Vi kommer att ge en del synpunkter på vilka vägar bör de nordiska lagstiftarna välja när det gäller då att utnyttja det här eventuella handlingsutrymmet. Och vi kommer att diskutera det nordiska arbetet då för att förverkliga det här direktivet i nordisk rätt. Och det innebär ju lite att det kanske kommer att bli lite annan fokus än på det som har diskuterats mycket kring direktivet, de här artikel 15 och 17. Det kanske inte är det som är de största nordiska utmaningarna eller de största nordiska kopplingarna eller där det finns störst utrymme med nödvändighet, även om vi kommer att komma in på det också. Som inledare har vi den mest svensktalande dansk som finns, Peter Könning. Han är nästan bättre på svenska än vad jag är. Peter är advokat, men bakgrund även i lagstiftningsmaskineriet i Danmark. Och sen efter Peter så har vi prövat ett lite annorlunda grepp än de andra panelerna på det sättet att vi har mer en paneldiskussion, regelrätta anförande från övriga panelister, utan vi kommer att systematiskt beta oss igenom de här olika ämnena som jag indikerade då. Och sen bjuder vi gärna in er och hör era synpunkter och frågor som lite längre fram. Och i panelen har vi då Vivi Castill som är upphovsrättsråd vid Utbildnings- och kulturdepartementet och har varit inblandad mycket i förhandlingarna och också ansvarar för finska genomförandet. Ran Tryggvardottir som har ju också bakgrund precis som Vivica i den akademiska världen, men som nu är också på Utbildnings- och kulturdepartementet på Island också ansvarar, oj längst bort, nu sa jag fel ordning här, som ansvarar för det isländska genomförandet. Och så har vi Irina Eidsvoll-Töjen som är akademiker på Handelshögskolan, BI, som också har en del forskning som hon kommer att berätta om som knyter an till det här direktivet och förverkligandet av det. Så har vi tänkt oss. Peter, varsågod. Mange tack. Jag har en gång hållit ett föredrag på Finlands svenska. Det vågar jag inte idag. Men jag vill hålla ett inlägg på dansk. Svensk, skråstreg, gotlandsk, og håber, at det er forståeligt. Kære nordiske venner, tak for indbydelsen. Jeg skal tale om implementering af DSM-direktivet i Norden. Og hvis man skal se samlet på dette direktiv, så må man sige, at det er en buket af mange og meget forskellige olika bestemmelser, som samlet
er meget mere kompleks og omfattende end InfoSoc-direktivet, og dermed bliver implementeringen i de nationale lagstiftninger meget mere komplekst end det, vi oplevede med InfoSoc-direktivet. Det hænger også sammen med, at vi jo ikke alene har dette direktiv om DSM, men også det parallelle direktiv, Satellit- og Kabel 2-direktivet, eller Netcap, om broadcasters online transmissioner. Det skal jo også, som Jesper Diernisse var inde på tidligere i dag, implementeres samtidig. Så det er en kæmpe opgave, kæmpe udgift for regeringerne og for dem, som forsøger at fortælle regeringerne, hvad de skal gøre. Og det er det, jeg vil gøre nu. Hvis vi ser på Børdian, ser på, hvordan det startede, da den nuværende kommission indledte sit arbejde. Så i de første rapporter i 2015 og 2016, var det helt klart, at ambitionen fra EU-kommissionens side var en særdeles omfattende reform af ophavsretten inden for EU, med fokus navnlig på begrænsninger i ophavsretten, større hensyn til forbrugerne og brugerne, og samtidig et opgør med ophavsrettens territorialitet, det vil sige at skabe det, som kommissionen sagde, et ægte indre marked på det digitale område i EU. I den proces kan man konstatere, at der er sket rigtig meget. Måske kan man sige, at kommissionen er blevet klogere. Man kan i hvert fald konstatere, at resultatet i form af direktiverne er meget mindre indgribende i forhold til rettighedshaverne, end de oprindelige, de ursprungelige ambitioner. Og der er meget større fokus på at skabe rammer for aftaler, aftaleløsninger og ikke mindst aftalelicens. Samtidig har man modificeret voldsomt hele dette spørgsmål om territorialiteten for ophavsretten. Det var sådan, at der var store diskussioner om direktivet. Der var stor uenighed i parlamentet. Og der var meget stor uenighed i EU's ministerråd, hvilket resulterede i, at DSM-direktivet blev vedtaget med meget snævert kvalificeret flertal, blandt andet således, at Finland og Sverige rystede imod det endelige direktiv. At der på den måde var uenighed blandt de nordiske regeringer i forbindelse med vedtagelsen, og det var navnlig omkring artikel 17 om online-platformens ansvar, behøver jo ikke at få betydning for implementeringsfasen. Forpligtelserne til implementeringen er den samme, uanset om man var for eller imod direktivet. Men det kan jo risikere at betyde visse detaljforskelle, skillnader i opfattelserne, når man skal implementere. Det vil være stærkt uheldigt, hvis det sker, for jeg synes, at nordisk enighed er særdeles vigtigt at opretholde på det ophavsretlige område. Vi har en mangeårig tradition for nordisk retsenhed, for fælles regler, og den tradition synes jeg ikke skal brydes på grund af DSM-direktivet, men at man snarere skal benytte muligheden af at styrke den nordiske retsenhed gennem fælles løsninger på direktiv. Bestemmelserne. Fælles nordisk implementering har store fordele i det lille område, der hedder Norden, og samtidig kan man ved at have et stærkt samarbejde fortsat på dette område udbygge Nordens muligheder for at påvirke
resten af Europa gennem best practice, gennem at være et forbillede for, hvordan man kan implementere direktiverne mest hensigtsmæssigt. I Danmark er status for implementeringen den, at det forventes, at Kulturministeriet her i efteråret, her på høsten, vil invitere til møder i forhold til de interesserede kredse, altså de forskellige interessenter på de forskellige områder. Ikke sådan en samlet gruppe, men hvor man tager de enkelte emner hver for sig. Og man derefter for alvor begynder at formulere lovforslag med henblik på implementering. Jeg vil i det følgende fokusere på tre bestemmelser. Artikel 5 om undervisning, artikel 12 om aftalelicens og artikel 17 om online platformes ansvar. Men i forbindelse med implementeringen og navnlig med et fokus på Danmark, er det min opfattelse, at man ikke bare skal se på teksten som sådan, men at man også bliver nødt til at se på, når der er valgmuligheder, og se på, hvad var egentlig den danske regerings mandat i forbindelse med direktivforhandlingerne. Og på dette område var det sådan, at der var et enigt folketing, et samlet folketing, som gav regeringen det mandat generelt for direktivet, at der skulle være fokus på aftaler og aftaleløsninger i stedet for undantag fra den ophavsretlige eneret, og at man ikke skulle underminere velfungerende aftalelicensordninger. Efter min opfattelse er det umuligt at komme udenom, at det mandat det giver nogle forpligtelser i forbindelse med direktivimplementeringen. Først artikel 5 om undervisning. Det er sådan, at den oprindelige tanke fra kommissionens side var, at der bare skulle gælde en undtagelse, en undantag, så der var fri brug af beskyttet materiale i forbindelse med undervisningen. Sådan gik det ikke. Man har nu fået godt nok en regel om en undtagelse, men med det, man kalder en license override, det vil sige en mulighed, en valgmulighed for medlemsstaterne til at sige, at hvis der er mulighed for at indgå licenser på et område, så er det det, der gælder, og så gælder der ikke nogen undtagelse. Der er ingen tvivl om, at det er den vej, man vil vælge i Norden, fordi at det vil være en fortsættelse, en opretholdelse af aftalelicenserne. Efter min opfattelse dikterer artikel 5 ikke rækkefølgen. Så jeg mener, at med de nordiske traditioner for aftalelicens, og igen det mandat, i hvert fald Danmark har arbejdet under, er det afgørende, at man i implementeringsparagrafen i ophavsretsloven børjer med licensmuligheden. Børjer med at sige, at brug af beskyttet materiale på undervisningsinstitutioner, det er underlagt licensering, individuelle aftaler eller kollektive aftaler med aftalelicens. Og kun hvis rettighedshaverne ikke stiller en sådan licensmulighed til rådighed for en uddannelsesinstitution, vil der være mulighed for at bruge en undtagelse. Selve konstruktionen i direktivet rummer et helt særligt og interessant perspektiv, nemlig en såkaldt legal fiction. Legal fictions lyder umiddelbart uheldigt og mindre hensigtsmæssigt, men her siger man, at for at sikre mere hensigtsmæssig cross-border brug, så hvis et universitet laver en aftale med for eksempel Copinor, og der er nogle studerende, der er i nogle andre lande,
så selvom de kopierer i de andre lande, så anses brugen for at finde sted der, hvor undervisningsinstitutionen har hjemme, for eksempel i Norge. Efter min opfattelse skal det stå klart i implementeringen, at den legal fiction, den skal gælde ikke alene, hvis man skulle bruge en undtagelse, men også i forbindelse med aftaler og aftalelicens. Og på den måde vil man i virkeligheden skabe en meget elegant løsning på hele det spørgsmål om aftalelicensens cross-border funktion, som vi diskuterede ved Nordisk Ophavsretssymposium for 2 år siden i Helsinki. Selv de tilfælde, hvor undtagelsen så skal bruges, kan bruges, så er det et meget begrænset udrymme for at kopiere og overføre i medfør af artikel 5. Der lægges op til, at som hovedregel må der kun bruges uddrag af værker, ikke hele værker. Og der lægges op til, at det kun er i forbindelse med såkaldt anskueliggørelse, sådan illustration for teaching, og ikke bare sådan en generel brug, hvis nogen har brug for at bruge et værk i undervisningen. Der er samtidig et krav om, at kilden skal anføres, det vil sige et krediteringskrav, men det er formuleret på en sådan måde, at det ikke bare er et sideordnet krav, det er en betingelse for at anvende undtagelsen. Så hvis ikke man krediterer rettighedshaveren, så kan man overhovedet ikke anvende undtagelsesbestemmelsen. Det gælder med mindre, at det er umuligt at finde ud af, hvem ophavsmanden er. Det er et ganske kraftigt krav. Der er nogle særlige hensyn i bestemmelsen til undervisningsmaterialer, og det vil jeg lige sige til sidst om det her, det er også i forlængelse af den diskussion, vi har hørt tidligere, også i morges, som Harald nævnte, en paragraf i den nye norske åndsværklov, så er der i en recital, en betragtning til artikel 5 i direktivet, en reference til aktiviteter i klasserum. Og hvis man her refererer til, hvad der sker i klasseværelser i forbindelse med en undtagelse og en licensering, så må det forudsætningsvis forstås på en sådan måde, at efter kommissionens opfattelse har det karakter af en overføring til almenheden, hvad der foregår i et klasseværelse. Jeg går nu over til artikel 12, og det er den, der handler om aftalelicens, hvor man må konstatere, at det er en kæmpe sejr for nordisk ophavsret, et kæmpe fremskridt. Baggrunden refererede Jesper Diernæs glimrende for i morges, så det vil jeg springe over. Men man må sige, at hele artikel 12 er jo deklaratorisk. Det er valgfrit for medlemsstaterne, om de vil have det. Men det er klart, set med et nordisk perspektiv, at det er selvfølgelig det, vi vil have. Det er det, som er kernen i vores måde at forvalte rettigheder på, at vi har denne aftalelicens. Ordning. Og der har været en diskussion i mange år om aftalelicens skulle have karakter af en undtagelse, en undantag eller en særlig måde at forvalte rettigheder på. Og som Jesper Diernæs sagde i morges, så blev der egentlig gjort op med det allerede i infosoc-direktivet. Men det er nu yderligere præciseret her i artikel 12, at aftalelicens ikke er en undtagelse, ikke skal rummes inden for tretrinstesten, men bare er en særlig måde at forvalte rettigheder på, og hvor der skal tages nogle særlige hensyn til de udenforstående rettighedshavere. Artikel 12 kræver efter min opfattelse ikke væsentlige ændringer i de aftalelicenser og aftalelicensordninger, vi har. Der er en væsentlig ændring, og det er, at der skal være en forbudsmulighed, en opt-out-mulighed i alle tilfælde, bortset fra, når der er obligatorisk kollektiv forvaltning, og når en aftalelicens er knyttet sammen med
med en undtagelsesmulighed, som vi kender i artikel 5. Men det vil i hvert fald være noget, der kræver en mindre ændring. Og i visse nordiske lande vil der også være den ændring, at fremover er det alene egentlige forvaltningsorganisationer, der kan have aftalelicens, det vil sige almindelige forbund, fagforeninger og lignende, vil ikke kunne lave aftaler med aftalelicens. Et interessant, lidt specifikt spørgsmål er det her spørgsmål om repræsentativitet. Hele ideen med aftalelicens er jo at sige, at når der er indgået en aftale, så udvides den aftale til også at omfatte de ikke repræsenterede rettighedshavere. Men før aftalen er indgået, skal man jo forhandle, skal den kollektive forvaltningsorganisation jo forhandle med en bruger. Og der har Finland for nogle år siden præciseret, at det selvfølgelig forholder sig sådan, at den repræsentativitet, man har i forbindelse med aftalelicens, den gælder også under forhandlingerne. Og det har man også i en enkelt EU-dom nævnt i forbifarten i relation til noget kabel-TV. Men her kan man læse artikel 12 og de recitals, der knytter sig til det, sådan at aftalelicensen ikke alene gælder, når aftalen er indgået, men også under aftaleforhandlingerne, hvilket er det eneste logisk. Og jeg mener, at det bør afstedkomme, bør medføre en præcisering, i hvert fald i Danmark. Der står i artikel 12, at man kan have aftalelicens på veldefinerede anvendelsesområder. Vi har jo i Norden specifikke aftalelicenser på specifikke områder, og så har de fleste nordiske lande gennem de senere år også fået den generelle aftalelicens. Og man kunne i frågor sætte, om den generelle aftalelicens så holder sig inden for begrebet veldefinerede anvendelsesområder. Det mener jeg er tilfældet, fordi en generel aftalelicens jo ikke er generel i den forstand, at man kan gøre hvad som helst. Det er en aftalelicens, der knytter sig til en bestemt aftale, det vil sige en specifik aftale eller en område omkring den aftale. Og eftersom at det er tilfældet, eftersom den generelle aftalelicens knytter sig til en aftale, så mener jeg, at det opfylder betingelserne om veldefineret anvendelsesområde. Til sidst om artikel 12 vil jeg nævne, at der er en informationsforpligtelse, men hvor det er præciseret, at det selvfølgelig ikke er sådan, at forvaltningsorganisationerne er forpligtet til individuelt at informere de rettighedshavere, der bliver berørt af aftalelicensen. Det vil jo ikke give nogen mening, fordi et kerneområde for aftalelicensen er jo orphan works, hvor man ikke ved, hvem rettighedshaverne er. Så giver det jo ikke nogen mening at stille som betingelse, at man skal informere dem først. Men der er en forpligtelse til mere generel information, og det synes jeg, man skal løse ved at informere på forvaltningsorganisationernes hjemmesider, men ikke ved at etablere nye bureaukratiske informationsordninger. Et meget interessant aspekt er det, der står til sidst i artikel 12, nemlig at EU-kommissionen i 2021 vil komme med en rapport om det grænseoverskridende aftalelicens, altså cross-border-effekten af aftalelicens. Og der må vi se, hvilke løsninger kommissionen kommer op med. Og så har vi artikel 17. Det var i særklasse den bestemmelse, der var genstand for flest diskussioner under direktivforhandlingerne. Og man kan snakke længe og detaljeret om artikel 17, men lige først et par enkelte ord til baggrund. Vi skal ikke glemme, at hele baggrunden er, at der i et e-commerce-direktiv fra 2000 er en regel om ansvarsfritagelse, når
tjenester kunne tænkes at medvirke til en ophavsretskrænkelse ved at hoste noget på en platform. Den regel har Google og Facebook brugt til at skabe nogle af de rigeste tech-giganter i verden. Det, der så er sket, er, at EU-domstolen er kommet med nogle afgørelser, som kunne efterlade det indtryk, som kunne fortolkes på den måde, at også tjenester som YouTube, som Google jo ejer, i virkeligheden laver en direkte overføring til almenheden og ikke bare medvirker. Fordi de ikke bare er en passiv platform, men de aktivt sørger for at øge brugeroplevelsen, og for eksempel ved at foreslå nye videoer, når man har set en video, og ved at redigere og kategorisere. Det er på grundlag af det, at man i direktivet her skriver direkte, platforme som YouTube, de foranstalter en direkte overføring til almenheden, og når man gør det, er det ikke spørgsmål om medvirkningsansvar, som i e-handelsdirektivet, man har som udgangspunkt et direkte ansvar. Og så har man så i direktivet en række mulige undtagelser. Der er ikke nogen egentlige valgmuligheder i artikel 17. Til gengæld er der en lang række uklare bestemmelser og tvetydigheder. Og det rejser jo spørgsmålet om lige præcis det, vi diskuterede i går, nemlig hvilket ytrymme der er for medlemsstaterne med hensyn til fortolkning og implementering af EU-direktiver. Og her har vi et dilemma. Et dilemma mellem hensyn til en direktivkonform implementering, og så et hensyn til at have en klar og forståelig lagstiftning, som gør det muligt for forbrugerne og for alle, at forholde sig til, hvad man må og ikke må, og hvad man skal. Jeg mener, at den rigtige måde at løse det dilemma på, er at implementere artikel 17 nograns efter ordlyden, men så i bemærkningerne give vejledning i, hvordan man skal agere i praksis, og hvilke hensyn og hvilke formål der er med artikel 17. Men det grundlæggende i artikel 17 er klart. Tjenester som YouTube skal søge en licens. Hvis ikke de søger en licens, er der ingen undtagelse, så er der et 100% ansvar. Rettighedshaverne er ikke forpligtet til at lave aftaler. Hvis de ikke ønsker at lave aftaler, hvilket formentlig gælder meget på det audiovisuelle område, så har de en mulighed for at forbyde brugen på en tjeneste som YouTube. Og de vilkår, der er her, er mere lempelige set for rettighedshaverne, og det vil sige et større indgreb over for tjenesterne, end det man kender i e-handelsdirektivet. Navnlig på to punkter. For det første, så er der en mulighed for som rettighedshaver at komme med en generel notifikation, som går ud på at sige, det værk, jeg har, min musik, film, må slet ikke være på denne tjeneste. Og så skal en tjeneste som YouTube gøre sin bedste indsats, best effort, for at det ikke er der, det ikke kommer op, eller hvis det pilles ned, at det stay down, som det hedder. Notice and stay down. Det andet er, at det fremover også skal være muligt, hvis man er ophavsmand til et værk, og forhindre, at værket er på tjenesten. YouTube, de stiller i øjeblikket krav om, at det skal være på videoer, altså indspilningerne, som man forhindrer. Men fremover, der er det også selve musikværket, selve det audiovisuelle værk, selve kunstværket osv., som man skal kunne forhindre er på tjenesten. Der er to typer af undtagelser i det tid.
Det ene, det er artikel 2, stykke 6, som siger, at visse typer af platforme slet ikke omfattes af denne regulering, blandt det man kalder online encyklopædier, altså f.eks. Wikipedia. Og der kan man sige, hvordan skal man egentlig så regulere det? Efter min opfattelse bliver man nødt til at gøre det og implementere artikel 17, og så sige, for de tjenester, der så ikke omfattes af implementeringsbestemmelsen, der gælder de almindelige regler. Der gælder den vanlige ophavsret herunder den vanlige fortolkning af begrebet overføring til almenheden. Og der verserer der nu tre sager fra EU-domstolen om YouTube, som med dette direktiv ikke får betydning for YouTube, men kan få betydning for alle mulige andre platforme. Fordi hvis EU-domstolen når frem til, at det YouTube gør, er en direkte overføring til almenheden, så vil det også kunne have konsekvenser for andre platforme, som dermed vil være underlagt den almindelige indsamret, de almindelige vilkår, og ikke vil være omfattet af undtagelserne i artikel 17-bestemmelsen. Den anden undtagelse gælder små tjenester, små nye tjenester, som har eksisteret i mindre end 3 år, og som omsætter op til 10 millioner euro om året. Jeg tror, at de fleste kan blive enige om, at tech-virksomheder, internetplatforme ikke er kendetegnet ved stor grad af åbenhed omkring deres økonomi. Så jeg mener, at hvis denne undtagelse skal fungere i praksis, så må man sætte det betingelse, at de er åbne om deres økonomi, de er åbne om deres omsætning. Det er kun, hvis de åbent fortæller, hvilken omsætning de har, at den seneste skal kunne påberåbe sig denne undtagelse. Ellers vil alle operere i en grå zone uden viden om, hvordan man skal agere. Til sidst vil jeg bare nævne, at vi har også en særlig undtagelse i stykke 7 om user-generated content, som også her refererer til PAUDI. Og jeg er sikkert ikke den eneste i rummet, som synes, at PAUDI er et utroligt ligegyldigt spørgsmål, men som tillægges overdreven betydning i den ophavsretlige diskussion. Og jeg synes, at vi skal stoppe det ved bare så at indføre en PAUDI-undtagelse, skrive InfoSoc-direktivets bestemmelse af, og så stopper vi der. PAUDI har ikke og skal ikke have nogen nævneværdig betydning for den ophavsretlige diskussion. Mange tak. Tack så mycket, Peter. Och som jag sa tidigare så tänkte vi först prata lite grann om några allmänna frågor som Peter var inne på och sen komma in lite grann på de enskilda delarna av direktivet och då börja med att kommentera de artiklar som Peter tog upp om det finns några synpunkter och sen komma in på eventuellt övriga artiklar då. Om vi backar tillbaks lite grann, börja med själva direktivets tillblivelse då, som Peter var inne på också. Vi diskuterade igår också utmaningen, det här perspektivet att det inte bara så att EU kommer och kräver någonting av oss i Norden, utan Norden är ju med och påverkar vad som blir någonting från EU. Du som har varit med under förhandlingarna, Viveka, kan du säga någonting om det nordiska samarbetet kring direktivets tillblivelse? Jag kan väl konstatera det att vi har ju vissa gemensamma intressen i och med vår gemensamma bakgrund när det gäller till exempel avtalslicenssystemet. Men sen när jag lyssnar på Peters anförande så antar jag att det här valet av artiklar som du tog fasta på baserar sig på prioriteterna i Danmarks position. Och där tror jag att de olika länderna hade lite olika prioriteter. Att vi hade helt klart andra artiklar som var kanske de där främsta prioriteterna om man tar på artikelnivå. Så för Finland så var det till exempel det här med artikel 3, artikel 15 och artikel 17, det vill säga data mining och den här press publishers right. Och sen
just plattformernas ansvar som, ja. Som kanske var de som var mest centrala. Men som alltid så tror jag väl att de nordiska länderna samarbetar ju gott. Det gör vi ju, vi har ju ofta ganska liknande synpunkter. Men det finns ju också vissa skillnader nog, helt klart. Absolut, och både Sverige och Finland röstade ju emot, men Finland gjorde även ett uttalande tillsammans med andra länder där man gick så att säga lite längre och sa att det här är inte rätt väg att gå för, kan du utveckla lite? Ja, alltså det var ju en motivering av varför man röstade emot direktivet och då understräckade egentligen bara den saken att Finlands ståndpunkt baserar sig inte på en enskild artikel utan det baserar sig på direktivet som en helhet. Jag tror den största oron i Finland gäller just de här otydligheterna eller mångtydigheterna i direktivet och de eventuella negativa konsekvenser det här kan få för hur den inre marknaden fungerar och för förutsättningarna för tillväxt inom den kreativa sektorn. Okej, ska vi gå över lite grann på genomförandeprocessen då i de olika länderna. Peter nämnde lite om Danmark. Vi hörde lite om Sverige igår när statssekreteraren berättade att vi i Sverige kommer att göra det här som ett departementsarbete med en väldigt öppen process med olika samrådsmöten och så vidare med sikte på en departementspromemoria under nästa vår och lagstiftning på plats i tid. Ni i Finland har också lite så att säga, avvikande process mot en normalt lagstiftningsärende. Jo, absolut. Vi har testat lite nya arbetsmetoder. Här under vårens och sommarens lopp så ordnar vi ett antal workshops. Vi har hållit 6 stycken workshops och gått igenom olika delar av direktivet. Det här är helt öppna workshops så att egentligen i praktiken har vem som helst kunnat anmäla sig att delta i de här sessionerna. Och under höstens lopp kommer vi också att fortsätta. Kanske det här första skedet så var det mer som analys av direktivets olika aspekter och i följande skede så ger vi möjlighet att diskutera lösningar. Så det är väl kanske så som jag har lagt upp, men att det här direktivet är ju ganska omfattande så att vi jobbar på lite olika sätt med olika delar av direktivet. Det finns andra delar av direktivet som till exempel artikel 18-22 där jag faktiskt nu som nästa steg helt nu under hösten samlar en lite mindre grupp för att diskutera eventuella branschspecifika särdrag och så. Så det här är en process som vi lite justerar vart med vi går. Alltså den är mer öppen, jag säger så där, konkret, den är mer öppen och mer inkluderande än vad vi någonsin tidigare har haft. Irina och Ran, vad kan ni säga någonting om, ni är ju EES-länder då, har det kommit igång någonting i era länder vad ni vet då? Ja, alltså både Espen och Ole Andreas kunde ju si igår att vi har en helt egen process som gör att vi ännu håller på med implementeringen av CRM-direktivet. Och vi vill inte ha någon lovtext för om tidligst ett par år. Så att den processen har vi inte kommit igång med. Men vi har ju en ny åndsverklov och allerede vid införingen av denna loven i 2018 så skenet vi till det som förelåg som förslag från EU bland annat i förhåll till denna bestämmelsen om rimlig vederlag. Så den blev då införd i åndsverklovens paragraf 69 och ligger där som en bestämmelse som avviker något från den lösningen som man har funnit i DSM. Och artikel 18 och 20 har ju då lagt till grund att man inte bara ser när man ska värdera vad som är ett rimligt vederlag. Inte bara ser på förhållandena på avtaltidspunkten men också på efterföljande förhåll. I förhållande till den norska ordlyden så är det alltså bara på avtaletidspunkten man ska lägga vikt på värderingen av rimlig vederlag. Så här vill vi få en efterföljande process i Norge. Ron, det är du som ja. Ja. So in Iceland we are in a similar position as Norway.
The directive is still under scrutiny in under the for implementation under the to be adopted in under the EEA agreement. It's clearly EEA relevant, and so hence preparations for the implementations are still at a very early stage. It has received quite a lot of attention in Iceland, given that we have 6 MPs from the Pirate Party out of 63. So they have definitely made sure that we are on our toes to be able to answer their questions. Mm-hmm. And Julia Reta, she called out to all pirates to make sure that it wouldn't be adopted into the EEA agreement. Mm. But I think there is definitely, support in the government to stick to this, because there are several other problems that would follow if it wasn't adopted. But so what we are doing, we are closely following both the Copyright Contact Committee, where the implementation is being discussed. We follow the Nordic cooperation. We, it's of great importance to us, and this model that Finland has put out, and it looks like both Sweden and Denmark are taking it up to have all the meetings with interest groups. That's definitely very interesting and would be very useful. Mm. It will, however, come down a bit to capacity, how extensive as preparation always we can do. Thank you. Tack så mycket. Delar ni Peters bild, ni övriga, om vad det nationella utrymmet? Det ser ju lite, Peter var inne på att det ser lite olika ut på olika bestämmelser. Vad menar ni är det, så att säga, där det finns störst, där man måste lägga in störst resurser, så att säga, för att bestämma vad man ska göra på nationell nivå? Peter var inne på att 17 var ganska lite marginal, även om det är vaga, mångtydiga regler, så är det inte så mycket som lagstiftaren kan göra någonting av. Vad säger ni, vilka bestämmelser är det som är störst utmaning eller störst utrymme för den nordiska lagstiftaren? Jag kan kanske begynne. Altså, Espen fra departementet vil jo kunne si litt mer om hvilken type prosess man tenker i forhold til nordisk samarbeid og slike ting, så det kan vi ta opp senere. Men i hvert fall den forskningen som vi i samarbeid med Menon Economics har gjort på BI, synes jeg i stor grad gir støtte til nødvendigheten av artikkel 17 i direktivet. Vi kartla for Kulturdepartementet en undersøkelse av hvordan det gikk med pengestrømmene i musikkmarkedet etter digitaliseringen. Og konstaterte at bruken er sterkt økende på musikk, og at det er strømmeplattformene som i stort monn overtar en stor del av markedet til fordel for det klassiske radiomarkedet. Det vi også ser er at de store plattformene er en ekstremt viktig del av det å finne ny musikk, og dere ser jo her blant annet at YouTube er det stedet man oppsøker for å finne ny musikk. Når vi ser på fordelingen av inntekter i forhold til de ulike rettighetshavergruppene, så ser vi også at markedet faller til ulempe for skapende og utøvende kunstnere. Deres inntektsstrømmer er redusert med 7% bare på en kort periode innenfor dette digitale, i denne digitale æraen. Og her har vi bare strøminntekter fra Spotify og Tidal inne. Når vi ser på IFPI-tall, så viser det seg at inntekten for de utøvende og de skapende er det bare 1 promille av inntektene deres som kommer fra denne enorme bruken av musikk fra plattformene. Så slik som vi ser det, så er dette forslaget til plattforms grunnlag for å øke inntektene for de skapende og utøvende ekstremt viktig.
Og kommisjonen utarbeidet også en konsekvensrapport i forbindelse med DSM-direktivet, hvor de pekte på at det var bare to forhold å sikre de utøvende og skapende en større inntekt. Og dette er ikke bare av rimelighet for de skapende og utøvende, men fordi, som dere alle vet, er hele grunnlaget for det kulturelle livsløpet for kreativ næring. Så pekte de på to forhold. Øke volumet på hva man kan få inntekter fra, eller splitten. Og direktivet peker jo også på i artikkel 18, dette krav om rimelig vederlag, og artikkel 20, dette med avtalejustering, altså kontraktuelle bestemmelser av betydning for splitten. Det vi også ser på denne forskningen er at det har mangfoldskonsekvenser. Damene taper inntektsmessig i den digitale æra, også det skrøpelige repertoaret som klassisk musikk, sånn at vi får også mangfoldskonsekvenser av denne digitale æraen. Så jeg må si at jeg støtter Petter Schønnings uttalelse om at dette er et svært viktig direktiv for hele den kreative næringen. Tack för det. Ja. Har du några och så att säga direktivet finns ju där nu så att säga. Och vilka slutsatser ska vi dra så att säga för den nationella lagstiftaren? Artikel 17 ska genomföras. Så nämnde du artikel 18 och 20 och så. Där är ju ett sånt område. Jag vet att du har varit inne på det, Vivica. Det är väl ett av de områden där det finns så att säga störst marginal att göra något kanske, eller? Ja, jag tycker jag ser det man kan väl kanske säga dela in det här direktivet egentligen i lite olika delar där det dels en viss könsmarginal som beror på att det är otydligt och där det egentligen då kommer att så småningom harmoniseras genom EU-domstolens beslut så småningom. Och sen finns det andra delar där det helt klart finns en viss könsmarginal. Och här tycker jag nog just att artikel 18, 19 och 20, där är det liksom, där finns det utrymme. Och där tycker jag det är intressant ur den synvinkeln sett att de nordiska länderna har en gemensam avtalsrättslig grund och en gemensam upphovsrättslig grund. Och där tycker jag, och där liksom måste man göra vissa val som säkert skulle vara bra att fundera, att kan valen vara likadana? Då tänker jag närmast på frågan om huruvida vilka saker man kan lösa genom generalklausuler. Vi har ju jämkningsregeln som är en tydlig sån där vi i Norge och Finland har en specifik jämkningsregel också i det där lite starkare sådan också i själva upphovsrättslagen. Men sen finns det säkert frågan om man borde ha vissa branschspecifika regler och huruvida de kan vara då ganska lika varandra i de nordiska länderna. För här ställer ju egentligen direktivet ju inte något hinder för att gå in med mer specifika regler. Och egentligen ser man mellan raderna att man har tänkt sig att man måste göra vissa avvägningar på nationell nivå. Ja. Där finns det helt klart ett visst rörelseutrymme som kan ha en ganska stor praktisk betydelse. Jag skulle faktiskt ge de här artikel 18 till 18 uppåt en ganska stor betydelse. Jag tror att det är kanske de som har en stor betydelse för den kreativa sektorn och också en stor nationalekonomisk principiell betydelse också. Så att, samtidigt är de ju klassiska frågor som har diskuterats under väldigt många år i de olika länderna, varit svårlösta problem. Vi hörde om det norska lagförslaget när det blev struket i sista stund och sånt igår. Det här är ju, kommer man inom ramen för så att säga genomförandet av det här direktivet att kunna lösa de här väldigt svåra frågorna så att säga? Det är en fråga man ställer sig. Det återstår att se. Vi är nog inte så långt i implementeringsprocessen, åtminstone i Finland, att jag har svar på sådana frågor. Men att vi har absolut helt gemensamma problem som just den utgångspunkten att vi i de nordiska upphovsrättslagstiftningarna inte definierar vem som är upphovsman. Och det uppkommer ju frågan att vem ska man rapportera till enligt direktivet. Och det här blir ju väldigt otydligt om vi har en sån här öppen rättslig struktur som vi har idag. Så det här är säkert något som vi måste titta lite på. Ja. Peter? Jag vill godt lige kommentera på detta spørgsmål om artikel 18 till 23.
om rimelig ersättning og rimelige kontrakter. Der er ingen tvivl om, at de bestemmelser de rummer et grundlæggende modsætningsforhold, hvor ophavsmænd og udøvende kunstnere ønsker at få sikkerhed for og for at kunne kræve nogle rimelige ersætning, og for at kunne regulere kontrakter, hvis kontrakterne er urimelige. Og på den anden side har vi producenter og udgivere, som meget gerne vil have forudsigelighed, som ikke ønsker at kunne blive mødt af krav om ekstra ersætning, om kompensation osv. mange år senere. Hvis man skal se på, hvad kunne fællesmængden være, hvor kunne de to interesser og to hensyn mødes, så mener jeg, at de kan mødes et sted, nemlig gennem indgåelsen af kollektive aftaler. Hvis ophavsmænd og udøvende kunstnere på den ene side og producenter og udgivere på den anden side etablerer kollektive overenskomster, kollektive aftaler på de olika områder, så kan man i implementeringen gøre det klart, at hvis der i en sådan kollektiv overenskomst er fastsat en ersætning, så må udgangspunktet være, at det er en rimelig og passende ersætning, som man ikke har mulighed for at komme bagefter og kræve noget ekstra på. Men hvis der ikke på et område er en kollektiv overenskomst, så risikerer producenten og udgiveren, at den enkelte ophavsmand, den enkelte udøvende kunstner, senere kommer og kræver noget passende ersætning, kræver honorar efter bestsellerparagrafen osv. Så jeg tror, at implementeringen skal understøtte indgåelsen af kollektive overenskomster på dette område. Mm. För en sån bestämmelse finns väl som säger just att om det är kollektiv så kan man inte... Ja, nej, precis. Ja. Det är helt riktigt. Ja, Vivica. Ja, det var kanske en sån tanke som vi lite, tror jag, hade, som jag tror att de nordiska länderna kanske hade ganska gemensam syn om att den här obalansen i avtalsförhållande så råder man kammaråda bot på genom kollektiva förhandlingar. Men tyvärr är det här direktiven, om man tittar på detaljerna, så fungerar det inte riktigt på det sättet. Att det är liksom ett visst utrymme för kollektiva förhandlingar, men sen liksom går det bara åt ena hållet. Men sen är det informeringsplikten att informera till exempel, så är det liksom direktiven ger väldigt absolut minimikrav. Och då är ju nog kanske oron, tror jag, bland arbetsgivarsidan, jag ser som så, är väl kanske det att det här kommer medföra väldigt stort administrativt jobb, i och med att det gäller alla branscher utifrån som en utgångspunkt. Fast en advokatbyrå som vi nu haft i Finland någon gång, att man anser att en avtalsklausul kan vara upphovsrättsligt skyddad. Och då ska man alltså då rapportera till advokaten. Advokatbyrån ska rapportera till advokaten alla exemplarframställningar och tillgängliggöranden av denna klausul. Och då blir det ju liksom lite svårt att hantera. Nej, det är liksom inte det som man har haft för ögonen, men då kommer man in på en massa avgränsningsfrågor och så här. Så att då skulle det vara väldigt bra att kunna lämna det till de kollektiva parterna att kunna komma överens om mer omfattande, liksom mer, ska vi säga, liberalt också där, att det i vissa fall kanske inte finns skäl att informera advokaterna om hur deras avtalstexter har kopierats och spridits. Eller också är det. Det är kanske... intressant fråga. Innan vi kommer in på några andra artiklar som inte Peter har berört, så tänkte jag höra, är det någon som har någon synpunkt på de bedömningar Peter gjorde när det gäller artikel 5 och 12 och 17? Håller ni med? Till exempel, är det helt klart att avtalslicenserna nu är räddade med lite små justeringar? Eller hur ser ni andra på det? No, that was one of the questions I had when I listened to Peter, how, you know, whether it was absolutely guaranteed that we won't run into problems between Article 5 on, you know, which only talks about licenses, and Article 12, because Article 12
says, you know, it should only be within the territory, you know, with the territory of each member state, and also the question of opt-out. However, you know, in the article, there's extended collective license with cross-border effect in Article 8, you know, in the chapter on cultural heritage institutions. So that may support that it can also have cross-border, you know, that extended collective license for educational use could also have cross-border. So, but maybe you have thought more about it than. Say, Vivica. Om jag svarar på if I answer your question, my view of that is that there's no problem there actually, because in Article 5 it's considered that the use that happens outside the borders are still considered to happen in the territory where the educational establishment is established. Even when it comes to the licenses organized. Based on that. Yes, that, yeah, exactly. Yeah. That's exactly the structure in the article. So I don't think that's any big concerns. Men om jag går tillbaka till den här frågan om huruvida avtalslicenssystemet är räddat eller inte, så är det kanske en mer intrikat fråga. Artikel 12 måste man ju se mot egentligen den bakgrunden. Den hade två syften. Det absolut största syftet var det att vi i den här direktivet har det här out of commerce paragraferna. Och som det var utformat i ursprungligen, så var vår konklusion att det är en ordning som inte kommer att kunna nyttjas. Det var ett antal olika orsaker varför vi såg att det skulle kunna ha funnits risken att det skulle ha blivit som med Orphan Works-direktivet, att det inte går att använda det systemet av olika orsaker. Men nu fick vi ju många förbättringar till den delen, så att nu ser det ut att vara en del av direktivet som faktiskt kan fungera i praktiken. Så att den problematiken försvann så småningom, men ursprungligen var en tanke att vi åtminstone ska säkerställa att vi på nationell nivå kan använda oss av avtalslicenslösningen på ett sådant sätt att den här out of commerce-biten inte äter upp möjligheterna, så att säga, att på nationell, enbart nationell nivå använda sig av en sån avtalslicenssystem som vi har haft. Den andra orsaken, bakomliggande orsaken till artikel 12, är ju det här Solyet Doak-fallet. Och då kommer man in på lite mer intrikata frågor. Det Solyet Doak, ska vi säga att de nordiska länderna deltog ju inte i det där domstolsförfarande i tiderna. Och jag tror att vi håller med om EU-domstolens konklusion i det fallet att det inte är förenligt med europeisk rätt. Men sen fanns det vissa element i det här Solyet Doak-fallet som kan ställa till problem för avtalslicenssystemet, nämligen den här informeringsplikten. Som kan vara svår att hantera i vissa avtalslicenssituationer. Och nu är det ju så att man då har hållit fast vid den här informeringsplikten. Så det är någonting som jag vill lyfta fram, att vad det kommer att kunna betyda. Det här är någonting som kommer att kräva EU-domstolens tolkning. Mm. Vad det innebär att man ska, hur långt, vad man behöver göra för att informera rättsinnehavaren. För att man går ju i artikel 12 om man längre än i out of commerce artikel 8 där man säger bara att man ska göra make aware, make the rights holders aware. Mm. Och här ska man informera utan att det för den skull ska kräva att var och en upphovsman ska informeras. Så där finns det nog vissa öppna frågor. Jag skulle säga att min bedömning gällande Danmarks generella avtalslicens så tror jag att stämmer väl. Jag är faktiskt inte riktigt lika säker på huruvida den svenska generella avtalslicensen kommer att överleva. Finland har ju ingen allmän avtalslicenssystem ännu, så att för oss är det inte en aktuell fråga. Spännande. Ska vi gå över lite på artikel 8 och framåt, Ran? Du har ju tittat lite på kultur, out of commerce och cultural heritage. Vad vill du säga om de bestämmelserna och hur ska de hanteras vid genomförande, tycker du? Well, I'm not sure I have all of the answers, but and Viveka has already come a bit into, you know, the samspel between Article 8 or Article 8 to 11 and 12. But like with the rest of the provisions of the directive, the articles on and the use by cultural heritage institutions of out of commerce works
underwent quite a lot of changes in the process. It is clearly put in as a response to the Sulia case to make sure, in response to the Sulia case and the Orphan Works Directive, you know, the cultural heritage institutions were, after the Orphan Works Directive, you know, it was realized that it was almost impractical for most cultural heritage institutions to use the Orphan Directives because of the certs requirement, you know, for the right holders. So in the original proposal, which is still there, is that member states shall provide that a collective management organization, a CMO, in accordance with its mandates from right holders, may conclude a non-exclusive license for non-commercial purposes with a cultural heritage use, you know, institution for the use of out-of-commerce works, even though they have not mandates from all right holders. So this is clearly for ECLs or presumed mandate, which is used a lot in Germany. And the conditions for this is that there's a sufficiently representative, you know, that it's sufficiently representative of right holders, both with regard to works and the rights that the license is subject of. And there are other conditions. However, what changed this was, in the process, they added an obligation on all member states to add exceptions for the same use, for the same works, in the cases when they were not representative collective management organizations. And both for licenses, for the extended collective licenses, and for the exceptions, all right holders, not only the outsiders, but all right holders, shall be guaranteed, as it says, and easily and effectively, they should be easily and effectively be able to opt out. So this double system is clearly set out for the benefit of cultural heritage institutions, so that there wouldn't be any important gaps, and probably also clearly set out for member states that don't have as extensive collective management system as we in the Nordic countries have. However, it's also set because even in our countries there are areas which may fall in between, especially in for cultural heritage institutions. So it raises a few questions for us as well. So how will CMOs be deemed to be representative, especially for archives where the majority of works were never published, were never intended for publication, were never intended for commercial use, and most of the right holders were never members of our collective management organization, nor might even not have been eligible to be members, you know, because they weren't, you know, they hadn't published anything. So that is, you know, so if, you know, will we have to consider, will we deem that CMOs like Copinor or Copidan, Text and Note and or Fjörlis, that they are representative of these because this is text or and images? And if not, then the question arises, the exception, there doesn't seem to be any room for compensation for use under exception. So that might, you know, if that's the case, that we cannot, that we have to put the exception and there's no compensation for use under exception, there may be a discrimination or at least a difference for right holders that have their works used under a license, which presumably will be for some remuneration, even if it's not much, and those who will have their use under an exception. And then third, how are we going to arrange for opt-out under the exception? I mean, under a license, the collective management organization are probably, you know, responsible to forward the information to this publicity measure requirement in this chapter as well. So all information have to be of use under either license or exception have to be forwarded to a central online database, which will be the EU IPO database. Member states have to ensure that the information sufficient to determine what works will be used, will be forwarded, and also what options the right holders have. And that's obviously that they are entitled to remuneration under a license and the opt-out. However, there's no mention
there's no mention, it's mentioned in the recital that the arrangements for opt-outs have to be forwarded to the online database, but there's no mention of a central place for right holders to put their opt-out. So if they want to opt out, do they have to go to each and every cultural heritage institution that might use it? Or will the Cultural Heritage Institute be responsible to both forward the information and forward to everybody else that will use it? Because both of the licenses and the exceptions are dealing with cross-border use. So online use, that's cross-border, you know, all the other cultural heritage could potentially use them. And also because they both the exceptions and the licenses cover, like Vibeke mentioned, they don't only concern national works, which is, you know, like a book, the Nordic Norwegian, that is only Norwegian works, and the National Gallery project in Finland, that's also only Finnish works. Vi kan kanske sammanfatta att det väcker många frågor kring så att säga, förhållandet mellan inskränkningar, licenslösningar, representativiteten blir en större fråga ju mer man använder avtalslicenser. Det gäller ju även artikel 17 och allt som finns på YouTube, vem är representativ för att företräda influencers och liksom såna frågor också, som ju också skyddas av upphovsrätt. Och det här med relationen mellan inskränkningar där man får avtalslicens under pistolhot, så att säga. Blir det ingen avtalslicens så blir det en inskränkning istället. Men kan avtalslicensen då innehålla vilka villkor som helst, så att säga? Så att säga. Eller är det liksom, måste de vara på något sätt vara rimliga? Finns det någon prövning av det och så vidare? Det är en mängd olika frågor som både aktualiseras för lagstiftaren, men sen också när det här ska tillämpas sen i praktiken, den nationella lagstiftning som kommer ut. Jag ska steppa in er sen, men jag tänkte bara höra om det var någon allmän fråga innan vi börjar avrunda. Fråga eller kommentar från golvet. Alla diskussioner. Här kommer mikrofon. Om det... Nej. Ja, nej, jag ville bara säga någonting kring transparenstriangeln och utifrån det här resonemanget som Vivica hade. Att jag tänker att det som har förändrat sig, om man ser det från en praktiker som har arbetat i det här avtalsområdet väldigt länge, det är ju att den här transparensen, alltså den här bristen på transparens, drabbar idag inte bara rättighetshavaren, om man säger författarna eller de som har skapat verken, utan den drabbar också i ganska stor utsträckning producenterna. Det vill säga, därför att de nationella producenterna befinner sig nu på en marknad där vi har motparter och avtal som kommer ut med väldigt stora svårigheter även för dem att se igenom hur kommer de här affärerna att se ut, vilka pengar kommer att komma in i framtiden, på vilka vägar går de, var ska man lägga, vilka rättigheter ska man behålla, vilka är viktiga liksom att liksom gardera. Och det här gemensamma, min förhoppning är att när man ska arbeta med implementeringen av transparenstriangeln, att man faktiskt ska få från rättighetshavarna en viss förståelse för att den här genomförandet av en tydligare transparens faktiskt kan vara till nytta för hela den marknad som vi har i Norden, på inte minst, som jag ser det från min utgångspunkt, och det audiovisuella området. Alltså att det finns en gemensamt intresse. Och jag tycker lite grann att jag märker det nu när man har diskussioner, att det finns också en oro för det, alltifrån saker som förflyttar sig, jag menar ifrån plattformar, läggs i andra tjänster. Vad är det tredjemansnyttjande? När ska man betala royalty? Hur ska pengarna passera? Och jag tror liksom att det här får man inte glömma. Att vi befinner oss inte i den gamla avtalssituationen där vi efterlyser liksom långa avräkningar och är oroliga för att vi inte får se ut. Jag tror att vi delar väldigt mycket utav frågeställningarna med våra motparter. Och därför hoppas jag på, åtminstone liksom från min utgångspunkt, att vi ska kunna få ett väldigt bra samarbete kring detta när vi diskuterar hur de här transparensreglerna ska liksom bli verklighet och hur de ska tillämpas. Därför att jag tror att vi kan gemensamt, om vi har ett intresse, och jag menar
om vi nu tänker på att vi ska åka till Bergmans ö imorgon, så kan vi ju tänka liksom att hela Norden har ju bidragit oerhört starkt med ett innehåll till som har en marknadspotential över hela världen. Och då är det så otroligt viktigt att även de som är producenter och som arbetar på den här marknaden också liksom har en möjlighet att värna sina inkomster i framtiden. Men jag tror inte det ska ske. Jag tror snarare att man då har ett stort nytta av ett samarbete. Mm. Därför att de som motiverar det här är ju ändå liksom de här grundläggande rättighetshavarna som har skapat det. Men sen så ska det föras vidare och sen kommer det ut på en annan marknad. Och då har vi de här gemensamma intressen av att kunna gardera. Så man kan hjälpas åt att gardera så att pengar också kommer tillbaka till nytt skapande i våra nordiska länder. Men du betonar helt enkelt artikel 19 lite extra, så att den är nyckeln till mycket, mycket annat. Ja. Men jag tycker man får inte glömma det här, för skapa inte ett motsatsförhållande, utan börja tänka liksom konstruktivt, vad är det vi ska värna gemensamt också? Åtminstone, vi är ju motparter väldigt ofta i väldigt många sammanhang, men det finns vissa övergripande intressen för en stark nordisk, till exempel tv- och filmmarknad. Men även på alla möjliga andra områden inom konstnärliga områdena. Ja, ska vi. Varsågod. Tack. Jag har en fråga gällande artikel 17 och det som du nyss var inne på, att så som det undantaget ser ut idag när det föreligger kollektivavtal eller medlemskap i någon kollektiv förening eller så kan man inte på samma sätt i efterhand komma tillbaka och säga att jag upplever att jag borde få mer betalt för utnyttjande av det här verket. Och finns det en risk att det här kan leda till att, alltså idag är det ju ganska många som tjänar pengar på sina rättigheter utanför det kollektiva systemet. Alltså vare sig det att du säljer korta noveller till en kvinnotidning eller att du sitter och gör podcastjinglar och överför de rättigheterna till de som sitter på podcasten. Finns det inte en risk att det här undantaget tvingar folk ur det kollektiva systemet för att kunna liksom efterpröva sin ersättning? Och då hör, ja, jag kanske ska nämna också att jag är från Epidemic Sound. Jag tror de flesta i Sverige har lite koll på vad vi håller på med, och vi jobbar ju utanför det kollektivsystemet, men vi förespråkar ju en värld där man både ska kunna vara medlem i ett kollektivt system men också förvalta sina rättigheter på annat sätt om det ger en bättre ekonomisk vinst, så att säga. Har ni några tankar om det? Peter, har du? Ja, tack. Jag har ikke kendskab til praktikken eller erfaringerne. Nu skal vi også først implementere. Men jeg er helt sikker på, at en bestemmelse som artikel 20 om aftalejustering også vil kunne bruges i relation til for eksempel YouTube. Fordi man skal jo tænke på, at det, som mange opfattede under direktivforhandlingerne, det var, at de her regler om rimelige kontrakter, det alene gælder mellem ophavsmænd og udøvende kunstnere og udgivere og producenter. Og det er ikke tilfældet. Det er også nogle forpligtelser, der gælder for dem, som anvender værkerne, såsom online-platforme. Så dem, der forhandler med disse online-platforme, vil kunne bruge de her bestemmelser til at sikre en passende og rimelig betaling. Og også i virkeligheden, som du er inde på, hvis der senere viser sig at ske en udvikling, og så få justeret ersætningen inden for rammerne af den overenskomst, så man sikrer, at formålet med artikel 20 bliver fuldt. Og det gælder jo på YouTube, men det er jo, altså man tjener jo mye penge på rettigheder uden for YouTube også. Ja. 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 Skal vi se, Vivica? Ska vi börja runda av lite? Ska vi äta lunch alldeles strax? Can I return to the ECL? Absolutely. Because I have one thing, just one reflection, and it has to do with the relationship between exceptions and limitations on the ECL system and the risk towards the ECL system in the Nordic countries. I think I perceive Article 5 and 8 as being very similar. The essence there is to ensure a certain output. That is the possibility to use works. That is the aim of those articles.
And it operates with a possibility for ECL licenses plus a fallback exception to copyright, which is something we are not used to have. And so I would say the challenge for us is to make sure that the licenses achieves the results that are to be achieved. This is not anything that is now under the current ECL system. We cannot do that. So this is something that we definitely have to look at, how to ensure that the results are achieved. And the second risk, I would say, is not coming from inside the Nordic countries. It's coming from the outside of the Nordic countries. And I think that has to do with the justification for ECL and whether or not, you know, what will happen to it. And there I would say it's really important for us to take this representativity criteria seriously. I think there's already now it can be seen, because there's a lot of other member states that are not used to ECLs. And if you don't take the representativity criteria, as you should, really seriously, then you end up with something like Sully and Doak, which we probably wouldn't like in the Nordic countries. And that could undermine the whole ECL so on the long term. So I see there is a risk, and there I hope actually that all the Nordic countries, including our CMOs, will do their best to ensure that ECLs cannot be used as a way to actually undermine authors' rights. Okay. Irina, Ran, har ni några avslutande kommentarer? Något ni känner att ni inte har fått säga? Eller ska vi? Nej, alltså jag för att departementet kanske i större mån kunde supplert nog. Är det både Copinor i förhållande till artikel 5, men också departementet i förhållande till sin process kunde ju säkert bidrat lite med att fortælle om de har någon inspel, så vill jag Espen. Ja. Där uppe. Ja, jag kan bara säga helt kort om status i Norge. Det som Rand säger, så har den EFTA-processen nettopp startat med att få direktivet in i EØS-avtalen. Och det vill nog ta lite tid. Så parallellt med det så jobbar vi, eller så har vi börjat planläggningen av hur den nationella processen ska vara. Og vi legger også opp til en sånn åpen prosess, sånn som vi har hørt fra Finland og Sverige. Og sannsynligvis så vil vi også ha sånne møter med aktørene. Så, men det er ikke helt klart hvordan det blir og når det blir. Det er status i Norge. Jeg kan jo bare si at, jeg må si at Peters innspill i forhold til artikkel 5, kontra disse foreliggende avtalelisensene som er på undervisningsområdet, blant annet i Norge, synes jeg var en lettelse. For når jeg leser artikkel 5, så ser jeg på en måte hvordan ligger Copinor-avtalen i forhold til dette. Så din rydding av at dette er en subsidiær bestemmelse kontra artikkel 8 eller artikkel 12, det synes jeg var en lettelse. Men jeg synes ikke den måten direktivet er satt sammen på er så veldig understrekende for en sånn type struktur da. Jeg synes den forvirrer ved at det fremstår som hovedregelen. Ja. Men kort sista ska vi ha. Yes. You were asking for about the ECL concluding. Yes. So I echo what Viveka said about the representation, because, like I said, Article 8 deals both, you know, takes both to national and other EU EEA works with regard to third countries. You know, they can take to third countries if there's a representation agreement. But I have the feeling that the representation agreement, because it very clearly says in Article 8 that all the mandates
they have to be both with regard to works and the intended use. And I think in Norway you had this case about the was it Tono that had a problem with the, you know, where they found that all the representation agreements they weren't, you know, they weren't really mandates for the use, but a collection agreement. So you know, I think there is a big work at hand to deal with this. Yeah. Ja, vi sa ju det innan att vi kommer inte lösa alla frågor här idag. Men jag konstaterar att det finns många frågor. Men det man också kan konstatera innan vi tar lunchen här, det är ju det att när Ole Andreas annonserade när vi ska träffas nästa gång om 2 år, då var ju det 3-4 juni. Och då är det ju precis, genomförandet ska vara klart den 7 juni. Så då kommer ju veta lite mer om 2 år förhoppningsvis. Då har vi ju lite arbete framför oss här nu. En del av oss lite mer arbete än andra. Men tack så hemskt mycket för den här diskussionen. Och ja, tack för det.